Jag heter Roger Olofsson, är HR-chef på Scandic och har varit på Scandic sedan 2007. Samarbetet med Core har faktiskt utvecklats över tid. Vi jobbade uteslutande med dem kopplat till rena assessments i samband med rekrytering initialt. Sen har vi lagt fram en plan och byggt en struktur för vilka typer av tjänster vi gör Core Assessments med, så att vi som verkligen bygger våra assessments utifrån att få in ett strukturkapital i firman i form av processer, rutiner och sätt att göra det på. Från att ha varit isolerade rekryteringar så har de blivit en del av en, ska man säga, ett verktyg att måla en större tavla än just det enskilda assessment-uppdraget. De är bra att ha som bollplank också, att finnas med som lite grann speaking partner i samband med organisationsförändringar, andra förändringar som man har på gång att göra och så vidare. Så i och med att de har varit med och gjort assessment så har de en bra kunskap om firman. Så att de är en bra strategisk speaking partner också.